Jag heter Louise Lindfors. Jag är ordförande i Fredrika Bremer-förbundet som instiftades 1884, världens äldsta feministiska förening. Och this is my voice. Här så tillträdde jag 2013, så det är mitt fjärde år nu som ordförande i en organisation som då har funnits sedan 1884. Så vi har jobbat över 130 år och jag har varit med på båten de här senaste 4 åren. Fredrika Bremer-förbundet har som 3 så här kärnfrågor. Och då är det ju dels jämställda löner, men sen är det som en liten ekvation mellan att vi anser att det ska finnas fler kvinnor där makten finns och fler män där barnen finns. Och det är ett ganska stort pussel och ganska lätt att se framför sig och extremt svårt att förverkliga. Alltså det blir, man får driva enskilda projekt som riktar in sig på nischade frågor i det här. Det kan handla om representation, det kan handla om föräldraförsäkringen, det kan handla om jämställda pensioner till exempel. Vi har drivit projekt som handlar om idrott eller som handlar om mänskliga rättigheter eller som handlar om rasism. Alltså, och det är ju tillgången för en ideell förening att vi har våra medlemmar, vi har också såna här kretsförbund som finns då i hela Sverige. Lokala kretsar där man driver sina frågor som också kan tanka in till hela föreningen och säga att men det här är en jätteviktig fråga där vi bor. Vi måste prata mer om integration eller vi måste prata mer om våld eller vi måste prata mer om porr eller vi måste prata mer om kvinnors representation i bolagsstyrelser. Och den häftiga mixen är ju just att hitta en balans med alla de här grejerna, kunna driva det, kunna vara påläst och inte ge sig. Tyvärr så har inget av våra projekt som vi har drivit, alltså rösträtten är ju förverkligad, men inget av de andra har ju liksom landat. Vi har fortfarande 14% löneskillnad mellan kvinnor och män i Sverige. En kvinna tjänar i genomsnitt 3,6 miljoner mindre under ett arbetsliv. Och då har vi ändå räknat ganska lågt. Då har vi inte räknat statistiskt på hur man skulle, om man tar in deltidsarbete i det här. Var tionde man jobbar deltid, men var tredje kvinna jobbar deltid. Så det är ju väldigt, alltså det skiljer sig åt hur många timmar vi arbetar. Och om vi går in på föräldraförsäkringen, där har vi också parametrar som ja, kvinnor tar ut 76% och män tar ut 24%. Man går in i arbetslivet, vi har förklarade löneskillnader och oförklarade löneskillnader. Alltså de förklarade löneskillnaderna, det som är de strukturella löneskillnaderna där man bara accepterar att en kvinnodominerad sektor har ett lägre löneläge än en mansdominerad sektor. Det här berömda som man brukar säga, mamma kommunal går efter pappa metall. Den överenskommelsen är ju i sig helt absurd. Hur kan vi säga att det är en förklaring? Att det är kvinnor som, för att de är kvinnor, då tjänar ju de mindre. liksom. Så det är ju fortfarande sådana otroligt stora steg kvar att ta. Och kampen ifrågasätt, så man får hela tiden mothugg som handlar om att jo, men vi lever ju i ett av världens mest jämställda länder. Hur kan ni hålla på och klaga? Och varför håller ni på och tjatar om representation i bolagsstyrelser, det är ju väldigt snobbigt. Det berör ju liksom jättefå individer. Det är väl ingen fråga att dra i. Och då blir man ju sådär, det är ju precis de här frågorna. Visar vi att världen är ojämställd? Accepterar vi att en förklaring i löneskillnadssammanhang är att den ena är kvinna och den andra är man? Säger vi att ja, men just på i ledningsgrupper och i bolagsstyrelser så är det väl ändå bra om och männen styr, det är ju stabilt, där har de ju alltid suttit liksom. Johan och Johan och Johan och Johan. Det finns alltså fler Johan som är vd i Sverige än det finns kvinnor. Hej Johan! Åh, det är så mycket. Det är ju mänskliga rättigheter är min drivkraft. Jag har ju som jag berättade för dig tidigare en bakgrund som skådespelare. Jag sjunger och har alltid använt kulturen. Jag har läst litteraturvetenskap som mitt huvudämne. Jag är liksom en kulturmänniska i grunden. Och jag tror att det är där min drivkraft är att förändra världen genom att få den där
du vet, det börjar tändas en liten gnista av hopp i någons ögon och den personen känner, men jag skulle kunna göra någonting bättre nu. Jag skulle kunna bidra till att det här blev en liten bättre plats för mig och för andra. Den här förändringsviljan och lusten till möte, och jag tror att det handlar verkligen i grunden om, men det handlar verkligen om möten. Det inspirerar mig allra mest. De gånger man möter en människa på djupet, man får någon slags empatisk, djupare förståelse för den personens kontext. Och det är ju så, alltså de mänskliga rättigheterna spänner ju över så otroligt stora frågor. Det kan handla om fattigdomsbekämpning eller rätten till vatten eller, som vi var inne på, sexuella och reproduktiva rättigheter, rätten till din egen kropp, att få bestämma om du ska ha ett barn eller inte, att inte bli våldtagen. Så att för mig har jämställdhetsfrågan kommit att handla om så mycket mer än bara någon rättvis aspekt. Det handlar om liv, liksom. Att, rätten till liv. Att människor ska få leva sina liv. Och där är ju det här mötet och interaktionen mellan människor, att förstå någonting. Alltså varje gång när du ser en film så börjar gråta, eller när du läser en bok som bara känner att det här förändrar mitt liv, jag förstår någonting helt annat nu. Att berättelser och möten med människor och människors berättelser verkligen kan vara en så konstruktiv kraft och så här generera en massa energi och hopp och bra grejer. Det inspirerar mig. Och det, alltså det uppstår ju kanske 100 tillfällen per dag då jag blir så här, tänk det här liksom, vad bra. Jag är otroligt positivt lagd, alltså, i den här förändringskampen. För att nu är det så tufft läge. Det är så hårt. Det är högerextremism över hela Europa. Vi ser hur populismen har tagit bara makten i USA. Vi ser rättigheter som hotas på sån grundläggande nivå i alla olika läger. Vi har ett hot mot de etablerade institutioner som har satt att bevaka de mänskliga rättigheterna. FN ifrågasätts, EU ifrågasätts. Det finns ett anti-establishment-tänk där människor tror att de har en annan lösning som tyvärr inte är en lösning. Det är bara ett ifrågasättande och en arg, en ilska, en frustration. Och den kampen och den liksom det väldigt farliga vågspelet som vi står i nu, där populismen riskerar att bli... Alltså när jag pratar om mina drivkrafter och det här med inspiration och vad som får mig så här... Det handlar om kärlek. Och jag tror att den här rädslan, den här lusten att lita sig mot någon form av diktatorfadersfigur som säger enkla sanningar, det är ju en i grunden en existentiell grej. Det är en rädsla för att vara utanför. Det är en rädsla för att inte få kärlek. Liksom. Och rädsla får ju inte bli det som ockuperar världen. Det får inte bli det som dominerar hur vi lever våra liv. Så jag, trots att det här är så svårt just nu och trots att världen verkar stå verkligen i en tipping point där allting hänger ihop. Det handlar också om hållbarheten och vår miljö och hur vi lever våra liv. Liksom. Det är så konsumtionen och klyftan mellan de som har och de som inte har. Den här SL-bussen fulla med folk som sitter på 2/3 av världens tillgångar. Den ekvationen, hur ska vi landa det här? Hur ska våra barn kunna ärva en jord som faktiskt fungerar? Och hur ska vi liksom... Och då är det ju återigen, vi måste ha den där kärleksblicken och den där lusten att möta andra människor, att försöka förstå. Det enda, jag tror det enda, det är ju mänskliga rättigheter. It's our only hope. Mm. Alltså vi själva, Fredrika Bremerförbundet jobbar ju på många olika nivåer. Dels driver ju vi projekt i enskilda sakfrågor. Där jobbar vi med opinionsbildning, vi skriver debattartiklar, vi jobbar ihop med andra organisationer. Vi jobbar med politiker och mot politiker och vi skriver och ägnar oss åt kunskapshöjande evenemang, seminarier och så vidare. Och sen jobbar vi ju också med mobilisering. Det är ju också viktigt för att uppnå den här kraften och få många nya medlemmar och få folk som ska känna så här att men det där är för mig. Så är det ju också väldigt viktigt att hela tiden... förändra sin syn på, spegla samhället så att man hela tiden förnyar sin blick på vad ska en sån här ideell organisation göra och vem är vi till för? Så att inkludering har blivit ett jätteviktigt instrument för oss. Hur kan vi bli mer relevanta för fler? Hur kan våra frågor
bli lika viktiga för någon som kanske inte direkt berörs av just den sakfrågan, men hur kan man vinna den här typen av empatieffekter där någon tänker att det här tror jag verkligen är jätteviktigt även för mig, även om det inte berör mig direkt. Och det har ju som sagt varit någonting som har varit viktigt från början också. Maskulinitetsfrågan är ju en väldigt, väldigt viktig fråga som vi har pratat om från början. Både kring hur män och killar ska känna sig inkluderade i den feministiska kampen och vara en del av det projektet. Men också hur man adresserar de strukturer och patriarkala normer som gör att maskulinitet är ett så laddat ämne liksom, och att det är en sån styrande markör för våld och för krig och för konflikt och så. Ja, men det här är ju tidskriften Härta som då har kommit ut sedan 1859 faktiskt. Den började under namnet väldigt sexigt Tidskrift för hemmet. Och sen så blev den Dagny i början på 1900-talet. Och sen valde man att ta det här fina anrika namnet från då Fredrika Bremers roman som hette Härta och som handlade om kvinnans rätt att bli myndig. Och på det här numret så ser man här en uppdaterad ny liksom, version av Fredrika Bremer, hur hon skulle se ut idag. Det är Elin Lukassi som har gjort det här. Fredrika har ett fattahalsband självklart, och sen så har hon en tatuering här som hon faktiskt har gjort själv, som Elin Lukassi hittade på KB i källaren, för att Fredrika Bremer var väldigt, hon tyckte inte så mycket om att sitta och knyppla, men hon gillade faktiskt att rita, så hon ritade väldigt fina blomstermönster och sådär. Jag tycker att den här är väldigt bra liksom, för den här intersektionella kampen och för känslan av att våga stå upp, att våga liksom vara sig själv och strida för sina idéer och ja, men ta sig själv på allvar. Liksom. Att vara kvinna är att ha en väldigt stor makt. Och det ska man inte glömma bort. Man ska förverkliga den makten. Så är det. Imorgon så ska jag åka till Commission on the Status of Women i UN Headquarters i New York. Och prata om kvinnors rättigheter då. Det är ju den FN-konferens som arrangeras årligen och har gjort det i över 60 år nu i FN för att adressera just kvinnors rättigheter. Det är en av de största kommissionerna överhuvudtaget, och det samlar tusentals delegater och sen också jättemånga människor från det civila samhället. Det är över 2000 programpunkter, det handlar om kunskapshöjning, och årets tema är arbetsrätt och lönefrågor. Så för oss är det en väldigt spännande möjlighet, och vi kommer också arrangera då ett eget seminarium där vi bjuder in till kunskapshöjande evenemang och så. Och det är spännande, för då får man också lite temperaturen på vad gör världen nu kring sina rättighetsfrågor. Det är superspännande att prata med en människa från Zimbabwe eller någon från Bahrain och förstå att här vi rör oss i samma kamp, men vi har så otroligt olika förutsättningar. Och så hur man kan dra varandra, hur man kan hjälpa varandra, inspireras av varandra. Så det mötet är ju ett av de häftigaste tillfällena någonsin att få åka dit. Och sen är ju också FN en väldigt speciell plats. Man känner att här sitter människor hela dagarna med texter, dissekerar, det är jurister, det är diplomater. De försöker lösa konflikter och jobbar hårt på det hela tiden. Och man får en väldigt stor respekt av att befinna sig i FN och känna att det faktiskt pågår ett fredsarbete konstant där.